börja filma här lite så. Jag är en av de få som 2008 hade chansen att rösta nej till ACTA då. 2012 har varenda politiker en skyldighet att rösta nej och veta vad ACTA handlar om. Har ni hört förespråkarna för ACTA när de berättar om att det är så bra? Ja! Det är så otroligt bra för det ändrar ingenting, vi lovar. Låter inte det ganska skumt? Det är skumt, jag ska berätta lite varför. Vi hade några professorer, vi går i gruppen. Jag har aktabloggen.mfblogga.se. Där kan ni läsa ACTAs historia från grunden. På kampen om 3,5 år som jag kämpat emot ACTA. Aktabloggen.mfblogga.se. Och en av de första sakerna vi gjorde där, det var att kolla, vilka ligger bakom ACTA? Var kom det ifrån? Och då begärde jag från EU-kommissionen att få upp listorna på vilka var på mötena. Och vilka tror du det var som var på mötena som någon ville fixa till ACTA? Jo, det var 91% företag. Tror ni att några andra fick med? Ja, några stycken. Men, var var människornas röster här? Ingenstans. De två första åren i ACTA-kampen. Jag som politiker ska rösta om ACTA, men tror ni inte dokumenten? Nej, varje gång vi i handelsutskottet skulle diskutera ACTA så stängde man dörrarna och hade hemliga möten med dokument som man fick titta på och lämna tillbaka. Och när vi inte fick ut dokumenten då får man gå till ett litet rum i parlamentet där det sitter ett övervakande grupp och titta på. Ah, ingen kamera, ingen telefon, ingen kamera, inget minne helst. Men att man läste. Är det demokrati? Låt oss få tillbaka demokratin. Men det hjälpte inte. För vi började läcka ut om ACTA. Vi började prata om ACTA. Och till slut, äntligen 2012, så bryr sig äntligen folk om ACTA. Och varför är folk för om ACTA? Vad tror ni att Corporate Alliance United States of America, Emergency Committee for American Trade, International IP Alliance, International Trademark Association, Motion Picture Association of America, U.S. Chamber of Commerce och Recording Industry Association of America säger om ACTA. Jo, de älskar ACTA! Och varför gör de det? Varför gör de det? För pengar, ja, det heter det. Men det är värre än så. Det är värre än så. Vi grannar beställde en rapport från en professor på Oxford i internationell rätt och handel plus en från London. De gjorde en djup analys av avtalet och vad kom de fram till? Jo, de kom fram till att straffrättsliga bitarna i ACTA-avtalet kränker grundläggande mänskliga rättigheter i Europastadgan för mänskliga rättigheter. De gjorde en analys över vilken makt som företagen får över vår vardag. Och de kom fram till att den här inskrivna samarbeten mellan företag som finns i ACTA leder till en helt ohållbar övervakning av miljontals känsliga data utan rättslig kontroll. Det går inte, det är omöjligt för dem. De sa dessutom att ACTA inte räcker. Är det tvärtom? Jag menar, ACTA är helt i strid med att skydda hem och egendom. Att ACTA kommer ända in genom din dörr via din dator. Och slutligen, är det någon här som någonsin har gjort ett dataprogram? Gör inte det igen om ACTA kommer in. För då, om man en enda gång råkar göra till exempel en läsare som kan öppna filer som är stängda med hjälp av Digital Rights Management. Eller om man gör något annat fint program som man delar med sig utan ens kommersiellt syfte, då klämmer ACTA åt också dig. Bum. Här är det anställda professorer som säger att ACTA är helt i strid med våra grundläggande mänskliga rättigheter. Och så sitter regeringen och röstar ja. Vet ni vad?
Vet ni vad? Det gjorde 22 andra regeringar i Europa också. Men vet ni vad som hände nu? Vad sa Polens president igår? Han sa, det här var inget vidare. Det här måste jag göra om. Sloveniens ambassadör. Hon sa, oj, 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 det här var nog fel. Så här skulle jag inte ha gjort. Vad sa Danmarks handelsminister? Jag berättade för henne vad akta var när jag träffade henne. Hon sa så här. Aj, aj, aj. Det där var inte alls som mina tjänstemän berättade för mig när jag skulle se på. Jag säger så här. Aj, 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 regeringen. Kanske blir det Reinfeldt som får säga aj, aj, aj nästa gång, eller hur? Och vet ni varför jag är positiv? Jag är positiv för jag var med. Ja, det var inte så många som var intresserade, men några av oss var det 2003-2004 när mjukvarupatent skulle införas. Och vi lyckades tack vare att folk brydde sig. Jag får över 1000 e-mail om Akta. Tack så hjärtligt för dem! Mina kollegor har fått massor med e-mail om Akta. Tack så hjärtligt för det! Vill ni säga nej så kan ni säga det nu, för nu kommer jag berätta om en parlamentär jag träffade som sa, kan ingen få dem att sluta stämma mig? Men det hjälper inte, han är minoritet. De flesta parlamentarikerna har tagit till sig, nu kommer vi att vinna. I juni ska parlamentet rösta och parlamentet ska säga nej, för jag vet vad som händer med mjukvarupatenten. Den gången så slog vi ner det direktivet massivt med 600 röster mot. Telekomdirektivet så ville de köra över våra rättigheter den gången också, men folk gjorde motstånd och vi sänkte de sämsta bitarna i telekomdirektivet också. Och vi kommer sänka Akta till botten.